Tjenixen, ja nu så. 9:58 är klockan och det är söndag. Det är jättegott om möjligt ute. Alltså det är... Det är sånt här värde man inte vaknar av. Jag har hörlurar i fickan. Har kaffe här. Och jag skulle ta det med min... Jag glömmer hälften. Jag måste ta en slurk. Alltså seriöst. Det var min mage om det lät. Seriöst, jag är väldigt tacksam över att jag kan dricka kallt kaffe faktiskt. För att annars hade jag kastat så mycket kaffe. Och det är så dyrt. De hade faktiskt billigt på Citygas. Så nu hade de bara två. Och man skulle komma upp i 200 eller 300 kronor. Annars brukar de ha 3 eller 4, så ska man också komma upp i 300. Så ja, jag ska ju prata med min kontaktperson senare ikväll. Då ska jag unna mig dem med kaffe. Men då blir det kokt varmt kaffe. by the way, jag ska ha ta in 2 skålar, det är lika bra. Jag måste faktiskt be om ursäkt på grund av situationen igår. Alltså jag skulle ha haft mer pokerface igår. Jag har inte varit så konstig. Men i alla fall det är som det är. Jag ska unna mig lite gottis. Inte för att jag kommer att äta något speciellt. Jag vill bara ha in det. Sen släcker vi. Där ja. Jag ska sätta mig och redigera. Jag ska ta dem. Lite kan vi ställa här. Så. Jag har hörlurar. Men jag är lite osäker på om de kopplar till telefonen. De har legat laddat jättelänge. Alltså en del igår. Under hela natten. Och den är fortfarande röd. Jag har preppat upp med lite örhängen. För jag är ju som jag är. Jag sminkar inte mig. Så detta blir... Men det ska av sen. Och jag blev lite så när jag jobbar ju i fredags. Och det var så skönt att komma igång. Och så var vi iväg igår. Och sen när jag tittar på klockan. Eller tittar på telefonen. Alltså det var någonting. Eller var tabletterna. Det var tabletterna. Så var det liksom bara... Men nej, bara en dag kvar. Det är ju söndag idag. Oh my god. Snacka om att ha varit hemma för länge och inte vetat vad det har varit för dagar. Alltså så hemskt. Denna dagen blir inte jättemycket roligare. Så detta var bara en snabb uppdatering. Jag mår bättre än vad jag gjorde igår. Men... Ja... Det, alltså liksom det är en sviktar ändå. Och sen det ska vara skönt att jobba på grund av situationen, så jag inte bara går runt och tänker på den här situationen som har hänt och händer och allt vad det nu innebär. Och sen så jag har någonting att göra om dagarna. Alltså seriöst det behövs nu. Nu behövs det verkligen. Vad tänker jag? Nej, jag ska sätta mig och redigera. Om inte de andra lurarna kan koppla, de som liknar iPhone-lurar fast billigare variant, så har jag träningshörlurarna. Jag hade dem faktiskt med i fredags jämte till jobb. Alltså, först så kan vi underskatta dem. Jag vet inte varför. Och jag måste snitta mig. Men i alla fall, vi ses imorgon med ny uppdatering. Kanske lite från jobb. Kan jag se lite. Jag ska packa ryggsäcken också. Jag vet inte vad jag ska ha med mig till lunch imorgon. Det blir väl knäckebröd tror jag. Med salami. Kul.